Nej, jag tänkte faktiskt inte så mycket på de pengarna, för jag hade redan bestämt mig rätt tidigt att jag ville prova någonting nytt och utanför Ryssland, så det var inte så att jag hade jättestor fokus på vad slags kontrakt jag blev erbjuden i Ryssland, så jag var ganska bestämd på vad jag ville kommande säsong. Det måste ganska mycket till. Man måste tycka om en klubb ganska mycket för att säga nej till de pengarna som du kunde ha fått i Ryssland. Ja, det måste det. Men det är en sån klubb Djurgården är. Efter en 10 år lång resa som tagit honom via NHL-klubbarna Edmonton och Philadelphia till att bli KHL-mästare i ryska Sankt Petersburg är Patrik Thoresen nu tillbaka där han trivs bäst. Trots att det bara blev 2 säsonger när han senast tillhörde Djurgården, så hann han då bli en stor publikfavorit. När han nu återvänder är det som en av Europas största stjärnor. Men någon press känner han inte. Nej, inte någon speciell press. Jag ska spela på mitt sätt och jobba hårt och göra bra för laget. Och givetvis försöka göra lite mål och sådana grejer. Och ska man ha success i ett lag så måste alla bidra. En del säger ju att du är för bra för SHL. Vad säger du om det? Nej, det tycker jag inte. Så jag kommer bara att göra mitt jobb där ute och försöka hjälpa laget. Och jag tror det är ingen som är för bra för någon liga. Det är bara tull. Huruvida han är Norges bästa spelare tvistas de om i hemlandet. Konkurrensen där består i New York Rangers-stjärnan Mats Zuccarello. Och kanske satte Thoresen lite extra fart på den debatten när han under en välgörenhetsmatch gjorde en skämtsam parodi på Rangers-spelaren. Jag var tvungen att få tag i en peruk och en lång klubba och det funkade hyfsat. Ser han ut sådär när han åker? Ja, han gör det. Egentligen, han ser lite så där ut. Han är ju kanske lite snabbare, men han, ja, tycker det är ganska likt.